Porresami Almupjäiviä. Utne Ichapapjäiviä. Mun naam on Stefan Mikaelsson. Jag lev aldar presidenta Saamitikki Tjohkanimme ja Outumus Saamitikki Elus Laptekotti. Antakis mon golkau darostit. Jag heter Stefan Mikaelsson och är mångårig ledamot i Sametingets plenum. Jag vill tacka för inbjudan från Samer i Syd och tänker framföra några tankar om naturens rättigheter. Är det en motsägelse eller en symbios med mänskliga rättigheter? Och detta i vår globala värld. Men också om de möjligheter som kan upplevas på avstånd. Och detta på vår dag. Den samiska nationen och det samiska folkets egna dag. Den samiska nationaldagen. Sedan 1992 har jordens ekosystem varit i förändring. Vi är i kris. Vi håller på att påskynda klimatförändringar som inte utstår tillväxtekonomins girigheter. Idag bekräftar vi vårt förhållande till Moder Jord och vårt ansvar gentemot kommande generationer att upprätthålla fred, jämställdhet och rättvisa. Det här var ett kort citat från den excellenta Kimberley-deklarationen som antogs av urfolksdelegationerna på Khoisan, folkets territorium, i Kimberley år 2002, strax före att man deltog på World Summit on Sustainable Development, WSSD, i RSA, republiken Sydafrika. Vid sin 79:e plenumsession i ordningen, den 23 till 25 maj 2018, beslutade Sametingets plenum att enhälligt anta förklaringen om Moder Jords rättigheter. Förklaringen fastställer bland annat Moder Jord och hennes varelsers rätt till liv och existens, respekt, återställande och utveckling av livscykler och livsprocesser. Det är ett globalt fenomen att ekosystem och uråldriga livsstilar och traditionella urfolkskulturer hotas över hela världen. Stater och företag fortsätter också att bortse från internationellt av världssamfundet godkända och erkända urfolksrättigheter. För ett år sedan kom Högsta domstolen med domen i Girjas process. Juridikprofessor Öyvind Rauna sammanfattade denna med bland annat följande formulering. Mest överraskande använder Högsta domstolen aktivt ILO 169 för att rättfärdiga användningen av samisk sedvana och därmed sedvana i de samiska samhällena. Som sagt är detta oväntat eftersom ILO 169 i Sverige, till skillnad från i Norge, inte har ratificerats och därmed är landet inte bunden av konventionen. Det faktum att domstolen ändå går längre i att använda denna folkrättsliga konvention än vad domstolarna i Norge har gjort är motiverat av det faktum att den anses uttrycka en allmän princip i internationell rätt. Med andra ord internationell sedvanerätt eller ljusskogens, genom vilka stater är bundna utan en formell process för införlivande. På grundval av detta erkännande finner Högsta domstolen att principen måste användas för att lösa tvister relaterade till markrättigheter vidrörande samerna, vilket betyder att en samisk sed som har upprättats måste beaktas. Slutcitat. Sametingets eniga plenumsuttalande vid plenum nummer 86 i Arvidsjaur den 24 till 27 november 2020 kan upprepas idag och andra dagar med. Och jag citerar då. Sametinget ser med stor oro på hur naturresurserna i Sápmi överutnyttjas. Vårt folks, renens och viltets livsutrymme är hotade. Klimatet och den biologiska mångfalden står inför kollaps. Storskaligt skogsbruk är en av de markanvändare som orsakat störst ingrepp i naturen i Sápmi. På en generation har skogslandskapet i Sápmi förändrats från väldiga naturskogar till i huvudsakligen planterad industriskog. Vår historia, tradition och kultur finns i första hand inte i skriftliga källor utan i landskapet vi lever i, där traditioner, sedvänjor och kunskaper överförs mellan generationer. Det storskaliga skogsbruket hotar vårt levnadssätt.
De kulturmiljöer i form av försiktiga spår som våra förfäder lämnat i markerna är inte fornminnesinventerade och genom avverkning och markberedning riskerar dessa kulturlämningar att försvinna för alltid. Traditionella flyttleder och markers funktion förstörs och kunskap om landskapet går förlorat. Sverige har genom Parisavtalet förbundit sig att vidta kraftfulla åtgärder för att bromsa den globala uppvärmningen. Skogarna i Sápmi utgör en viktig del av jordens lungor. I våra skogar finns det mesta av kolet lagrat i marken. När skogen avverkas frigörs kolet och blir till koldioxid. Detta påskyndar den globala uppvärmningen. Även med nyplantering av träd dröjer det en hel generation innan den koldioxid som frigjordes vid avverkningen åter tagits upp igen. Som samernas folkvalda parlament har vi en plikt att inte låta vår del av jordens lungor bli punkterad. För att kunna bromsa klimatförändringarna måste avverkningen av äldre naturskog omedelbart stoppas. Slutcitat. Och som nu allt detta redan inte var nog så kommer FNs rasdiskrimineringskommitté CERD med ett beslut den 6 december och som det står på Samerådets webbplats. Citat. I ett genuint historiskt beslut begär FNs rasdiskrimineringskommitté att Sverige stoppar det mycket uppmärksammade och kontroversiella gruvprojektet i Rönnbäcken i Sverige. Och vidare. Sammantaget innebär rasdiskrimineringskommitténs beslut att industrietableringar av någon storlek i de samiska traditionella områdena är förbjudna utan samiska rättighetshavares samtycke. Slutcitat. Och det var just Nordiska Samerådet som 1992 församlades i samekonferens i Helsingfors med en samisk organisation närvarande från rysk sida för första gången. Och då Kolasamernas organisation blev fullvärdig medlem i Nordiska Samerådet så var också den samiska familjen återförenad. Och som konsekvens av detta bytte Nordiska Samerådet namn till Samerådet, Samiraddi. Rikenas gränser kunde inte längre hindra vårt folks gemenskap. Numera står nationalstaternas gränser som delar Sápmi för motstående intressen, oenighet och avsaknad av samarbete. Idag säger nationella och internationella domstolar som följer den utveckling som skett med internationell lagstiftning att den samiska rätten är starkare än Sveriges rätt på de traditionella samiska områden. Där den europeiska parlamentarismen sviktar så står den internationella lagstiftningen för ett uttalat juridiskt stöd för världens urfolk och även för det samiska folket. Idag vet vi samer vårt eget bästa och kan tala för oss själva. Vi har många delegationer från världens alla urfolk vid FNs olika organ att tacka för detta. Och avslutningsvis väljer jag att hedra dessa insatser och de bröder och systraskap som uppvisats från urfolk till urfolk genom dessa ord. FNs permanenta forum beslutade på sitt första möte att det skulle genomföras en utredning om statusen för världens urfolk. FN SOWIP, statusen för världens urfolk. Och det som inleder kapitel 1 citerar jag. Så länge vi har vatten, där fisken simmar, så länge vi har mark, där renen betar och vandrar, så länge vi har skog, där vilda djur kan gömma sig, är vi säkra på denna jord. När våra hem är borta och vårt land är ödelagt, var ska vi då vara? Paulus Utsi. Tack så mycket för uppmärksamheten och med många gratulationer till solens och vindens folk, till Sami Almut, till samiska nationen och till oss på våran egen nationaldag. Gammal som moder jord, ung som ett grässtrå och lever i våra hjärtan och tankar idag. Ologito.